Hej och välkomna tillbaka till min kanal. Idag blir det ett spel som jag inte har spelat någon gång på den här kanalen faktiskt. Det är ungefär som, nästan som Pokémon Go. Ja, fast dinosaurier. Det heter Jurassic World Alive. Ja, och mitt ansikte kan bli mörkt ibland. Det är inte mitt fel. Absolut inte mitt fel. Mörkt, det kameras fel. Jag kommer fixa en typ som en webcam. Sen kommer jag också alltså så jag kan göra vloggar, och jag hörde precis någonting. Det var kanske någon som typ sladdade. Jag fick ett precis meddelande. Vi stoppar lite här. Den där medien var en viktig battle. Okej, det ser inte som Pokémon Go. Jag fattar inte riktigt med det här. Det kommer bli Pokémon Go senare i den här videon. Någon gång kommer det säkert bli bara... Jag visste inte att jag behövde ladda så länge. Nej. Jag vet inte om jag kommer ha typ som man ser mitt face. Det här är i alla fall ett spel som jag kan rekommendera, och Pokémon Go också. Men alla ni kör säkert redan Pokémon Go, så jag behöver inte rekommendera det. Men det här kan jag ju rekommendera. Inte riktigt heller, men... Okej, vi tar en paus här, så återkommer vi sen när vi har lyckats med det här. Kommer inte ha webcam då, tyvärr. Vi ser. Okej, tyvärr hände det någonting, men... när jag kommer till stan och ska se om jag kan köra till gym, så... tar vi Pokémon Go istället. Det här, jag vet att det inte blir så jättekort, men såna här videos blir ibland inte så långa. Hej och välkomna tillbaka till efter pausen. Nu ska vi göra en battle här. Det här är träning. Den tar... Vad ska jag ta nu? Okej, den här tar vi. Den är stönad. Nu kör jag den här. Så. Nu vann mot första, nu är den här. Strike. Jag biter. Jag får inte. Nästa dinosaurie. Thinking. Den tar vi. Oj, det var mycket. Så jäkligt mycket. Så, stann. Men den dog ändå.
Titta nu när jag vinner. Åh, nu vann jag. Kent, jag är ett barn. Fan, jag vill inte vara barn. Jag vill inte vara barn. Nej. Jag behöver inte köra träning. Det är säkert. Ja, men... nu slinkar vi in. Ja. Vi ses i alla fall i nästa video som kommer imorgon, naturligtvis. Jag tänkte när det kommer en till video, men glöm inte att prenumerera om ni redan inte har gjort det. Tumma upp videon om ni gillar den. Och skriva något i kommentarsfältet, så ses vi i nästa video.